Välkomna till påskstudion i Hammarlövs församling. Idag har jag med mig min kollega Evelina som är präst i församlingen. Och jag har funderat på en fråga. Och jag tror det är fler än jag som tänker så. Mm. När man säger, varför säger man att Jesus uppstod på tredje dagen? När han dog på korset på långfredagen och uppstod på söndagen? Det är bara två dagar. Kan du utveckla det? Mm. Ja, det är intressant. För att vi brukar ju tänka att tredje dagen skulle då vara tre dagar efter. Mm. Och det skulle i så fall bli på annan dagen. Mm. Medan så som man tänkte då, så räknar man dagen som han dog som den första. Aha. Så långfredagen är första dagen och påskafton är andra dagen och påskdagen blir tredje dagen. Aha. Och det är ju då, som du, precis som du sa, på söndagen. Mm. Och det är också därför som vi firar gudstjänst varje söndag. Mm. Så varje söndag är som en påskdag där vi firar Jesus uppståndelse. Mm, den påminnelse då. För. Söndag efter söndag efter söndag. Aha. Så är det vår påskdag. Ja. Mm. Tack så mycket för detta svar, Evelina. Du har löst gåtan. Ja.